finns ett lyckligare land. Vi flyttade till Sverige och det var ett gemensamt beslut. Mot en lyckligare strand. Det liknar Finland, men det var annorlunda. Fjärilsvingar, blomsterängar, evig frid och ro. Så vi höll oss för oss själva, vi. Här kan varken saknar eller sorg tankar. Grattis! Vi hade vår vardag och våra rutiner och det var bra, det var också bra. Men ibland tänker jag att det är någonting viktigt vi har glömt bort. Så kan du snälla aldrig förändras, kan du bara vara sån som du nu är. Glad silverbröllopsdag, Silja. Vad kan det vara? Öppna och titta. En mugg. En Mumin-mugg. Så kan du snälla aldrig förändras. Grattis på silverbröllopsdagen, Viking. Nu hör jag ödets melodi. En tango tyngd av tragedi. Men vad är det? Det är en espressomaskin för den kräsne kaffedrickaren. Det är en vind i håret. En solig dag på kläget. Om tiden skulle stanna nu, skulle sanningen för evigt vara jag och du. Tjena Silja, hur är läget? Läget är blandat. Min man kröp nyss in i köksskåpet. Köksskåpet? Köksskåpet är ett skåp i köket där man får vara kökssaker. Min sorg är allt jag har. Jag kan inte. Men det är inte relevant. Det relevanta är att min man är i skåpet och jag har en existentiell kris. Se! Det var bra att få prata.